Under mars i år var regissören Hannes Holm nere i Indien tillsammans med skådespelaren Björn Kjellman för att spela in en ny SVT-serie. Då fick de beskedet att ex-flickvännen och Adam och Eva-kollegan Josefin Nilsson hade gått bort. Men ingen av dem kunde närvara på begravningen på grund av ett kontrakt. Det skriver Nöjesbladet.